Välkommen till Update 3. Vad händer nu? Update 3, men som ni ser så är det bara jag och Filip här närvarande, för Sebastian hade tyvärr andra planer. Så vi satt före det här och försökte komma på text, eller jag improviserade en hel del. Och nu kommer ni få se en samling av klipp där vi sitter och försöker då. Lite fånerier kanske. Ja, vad ska man säga? Vi lyckades inte riktigt få ner massa text den här gången. Och nu är det jag som står här. Jag brukade annars vara bakom kameran. Nu är det, har vi en liten kameraman här vid namn Simon som står och filmar. Update 3. Vad ska vi kalla den här updaten för? Ja. Misslyckat försök. Säg som det är. Säg så. Till klippen. Fortsätt texten då, jag vet inte hur. Den är vi underbara. Sen var man ska börja. För när jag sjunger i versen då blir det bara. Men den versionen vi körde. Den går ju samma sak samtidigt som med. Jag tror det var refrängen. Ja, men refrängen är ju samma sak, bara att det är längre. Eller så ändrar vi refrängen senare. Annars kan vi bara fortsätta också. Fortsätta masha på det också.